Vi på Dina Försäkringar har gjort oss kända för att vara bra på att möta våra kunder. Det ska vi fortsätta med. Vår framtida framgång är helt beroende av hur pass väl vi lyckas i kundmötet. Men vad är egentligen ett kundmöte? Ja, kundernas förväntningar har förändrats de senaste åren. Det moderna mötet sker helt på deras villkor. De väljer hur de vill mötas. Det gäller ju förstås inte bara försäkringsbranschen. Idag köper folk julklappar över nätet, får maten hemlevererad till dörren och deklarerar i mobilen. Det intressanta är att det inte finns någon kund som alltid gör det ena eller andra, utan alla gör lite olika beroende på vad de ska uträtta. Har man en fråga man vill diskutera, kanske man vill ringa till oss. Vill man göra en förändring i sina försäkringar, kanske nätet funkar bättre. Händer det något på semestern, vill man enkelt kunna få svar direkt i mobilen. Och ibland är allt man behöver lite lugn och ro för att kunna göra större ärenden. Som till exempel att köpa en ny försäkring. Allt det här gäller såklart även våra kunder. Tack och lov för oss finns det idag smarta verktyg som gör oss möjlighet att lägga tid på rätt saker. Som att möta kunden där de vill och när de vill. Och finnas till när de verkligen behöver det. Det är det som är det moderna kundmötet. För är det något som förenar alla kunder så är det en sak. Att om den riktigt stora olyckan skulle vara framme ska de kunna lita på att vi finns där. Bara genom att bli bäst på det moderna kundmötet så kommer kunderna fortsätta uppfatta oss som nära och engagerade.